Mina damer och herrar, varmt välkomna hit till Riddarhuset denna i stort sett fullsatta kulturkväll. En kul och kall novemberkväll. Jag heter Erik Drakenberg och är sedan 6 år riddarhussekreterare här på Riddarhuset. I Riddarhussalen så hänger det 2332 vapensköldar. De hänger i kronologisk ordning. De äldsta sköldarna längst fram och de sist adlade längst bak. I den här hörnan, i det här fönstret, så har vi de allra äldsta ätterna. Äldre än alla grevar, äldre än alla friherrar. Uradeln, frälset. Och där hänger vad som kanske är Sveriges allra äldsta nu levande ätt och deras vapensköld. Den adliga ätten Natt och Dag. Ikväll representeras den här ätten utav Niklas. Niklas, som ni vet, har kommit ut med den efterlängtade tredje och sista delen i sin trilogi, Bellman Noir, och har på kort tid nått en mycket stor läsekrets och fått en hel del utmärkelser och vunnit fina priser. Böckerna är översatta till över 30 språk. Verkligen stort. Vi är väldigt glada, Niklas, att du har tackat ja till vår inbjudan att vara med på den här kulturkvällen. Tack. Tack själv. Till vår hjälp att föra det här författarsamtalet har vi på Riddarhuset bett filosofie doktor Mats Hajen komma hit och hjälpa oss. Mats är arkivarie på Stadsarkivet. Han är forskare, författare och historiker. Och nog från mig, och jag lämnar med varm hand över till herrarna. Varsågoda. Tack Erik. Tack. Jag tänkte skälla någon halv minut och fylla på lite när det gäller mig själv bara och mitt förhållande till Niklas och hans böcker. Jag skrev en bok för väldigt länge sedan, 25 år sedan, som handlar om ett barnhus som heter Främlingar i vardagen. Och den boken skrev jag tillsammans med en professor som heter Per-Johan Ödman. Och när jag läste, jag tror att det var den andra eller sist i den andra boken, så dök det upp saker från min och Per-Johans bok i Niklas bok där. Så plötsligt så kände jag igen mig. Och du berättade, tyckte jag lite roligt, att du har ingen sån litteraturlista på slutet, men du har liksom namngett personer i boken efter författare till historiska verk som du har använt. Så att jag har en god vän som heter Rebecka Lennartsson, så det finns en kapten Lennartsson i en bok där. Och det var en barnhusföreståndare som hette Hajen ända fram till ni tänkte på att ni skulle göra en ljudbok och tyckte att det blev lite märkligt om någon heter Hajen i ljudboken då, som fisken. Så att jag var med fram till sista korret i alla fall. Så att jag har och sen har jag skrivit en avhandling som handlar om vardagsliv under den här epoken också, från 1760 till 1830. Och jag var fram till i våras var jag ordförande i Bellmansällskapet. Och Bellman är ju någonting som är viktigt, även om han inte figurerar i böckerna, så är det en viktig person. Och det kallas ju också för Bellman Noir, det här. Jag tänkte dock, med detta sagt om mig själv, så tänkte jag vi skulle flytta oss lite till själva personen Niklas, Natt och Dag. Kan inte du berätta lite om, kanske någonting om dig själv, men också om din släkt. Den har ju en otroligt lång historia, särskilt i det här huset. Jag kan försöka i alla fall. Ja. Men till att börja med, för att kommentera det du sa, så det är andra gången det händer mig att jag paras ihop med liksom en samtalspartner som har valts ut för 1700-talskunskaper som då förekommer i min källförteckning, vilket är en ganska märklig situation, eftersom i den mån jag får komplimanger för den research jag har gjort så är det ditt arbete. Alltså. Så det är lite speciellt. Och det är verkligen fantastiskt vilket arbete ni historiker gör. För jag förlitar mig väldigt sällan på förstahandskällor, utan står absolut på era axlar helt och hållet. Niklas Carl Boson, Natt och Dag heter jag, född oktober 79 i Oscars församling i Stockholm. I mitten av min levnadsvandring
befann jag mig i en mörk skog och började skriva en bok. Och efter många om och men, många år av refuseringar och omskrivningar, så blev den utgiven i september 2017. Och den heter 1793. Och sen, jag blev föremål för en serie lyckliga omständigheter som gjorde att den här boken nådde långt fler människor än vad jag hade kunnat tänka mig. Ett natt och dag är, så vitt jag vet, känd sedan 1280. Var ganska stora maktspelare främst under 1400- och 1500-talet kring före, mellan Kalmarunionen och Gustav Vasa ungefär. Sen blev de sista av oss, de nattodagska sturarna, blev mördade av Erik den 14 på Uppsala slott. Och av oss som återstod så blev vi utblottade efter att en av rikets största förmögenheter smälldes av en och samma arvinge i slutet av det glada 1600-talet. Och sen dess har vi försökt oss sen som fattiga officerare och sedermera som helt vanligt folk, men med ett konstigt namn. Jag har gjort ett program som heter Vem tror du att du är? Där kändisar får släktforska, och där skulle du absolut kunna vara med någon gång. Men jag gjorde en liten snabb Vem tror du att du är? Research på dig. Då. Så tänkte jag, undrar vilka natt och dagar det fanns när dina böcker utspelar sig kring, alltså 1790-talet. Och då är vi nere i Uddevalla-trakten. Och sen är det först, han är lantbrukare enligt titeln. Och om jag ska se, måste jag tjuvläsa här lite. Han heter Nils, som din farfar. Och han får sen en son som heter Bo Axelsson Nattodå, som är 15 år 1795. Samtidigt som sista boken utspelar sig då. Och han blir bryggare i Uddevalla sen till slut då. Bo, som också är min pappas namn, är ju väldigt vanligt i släkten. Och det är inte alltid lätt att heta natt och dag, eftersom det är på skolgården. Folks fantasi kan göra mycket med det namnet. Men jag fick liksom insikter i min fars vedermödor när han skulle komma på besök till Sverige och jag var tvungen att boka ett hotell åt honom. Och han heter Bo Natt och Dag. Och i andra sidan var det så här, ja, det är lite det. Det är den verksamhet vi driver, vart vill det komma. Det är hans namn. Och så är det. Om jag blir adlad ska jag kalla mig för Mats lördag hela veckan. Mm. Nu tänkte jag efter detta. Det här sitter alltså ett livslevande exemplar som går, man kan följa direkt tillbaka till 1280. Och Alsnö stadga då, den firar ju 750-årsjubileum om 9 år. Och då tycker jag, då måste du ha en huvudroll i det jubileet, tycker jag. Jag ska bara tillägga att vi alla har anor till 1280 och längre. Ja, absolut. Men inte lika fina. Inte lika väl dokumenterade i alla fall. Ja. Men nu när vi har pratat om fina saker så tänkte jag att vi ska gå in på böckerna. Och jag tänkte att vi ägnar oss åt din värld nu. Nu har vi 40 minuter om Niklas 1790-tals värld. Så försök tänka er att ni har åkt tillbaka i tiden, och där utanför fönstren så är det just nu 1793. Tiden går, ni är instängda här i 3 års tid, 1794, 1795. Och den enda som kan berätta om hur det är där ute, det är Niklas själv här, för att han har skapat den här 1790-talsvärlden. Och vi ska inte, som man säger, spoila någonting. Så om ni inte har läst varken den första eller den sista boken, så ska vi inte liksom avslöja någonting under det här samtalet. Men jag vill ändå fråga dig om delvis om dina karaktärer och om de platserna. Du utnyttjar en hel del platser som jag själv har kommit in på min forskning, vilket är väldigt spännande. Men om vi börjar med huvudpersonen. Den manliga i alla fall då, Jean-Michel Cardell. Berätta lite om honom. Nu tänker vi oss att vi sitter där inne skräckslagna och Cardell, han passerar här utanför och någon berättar hur han ser ut, och nu är det upp till dig att förklara vad det är för människa som passerar där ute. I mina böcker så är Cardell en överlevare från Gustav den tredje ryska krig.
som ju var en dum och dålig affär på många sätt. Som Sverige tekniskt sett vann för att vinden vände mitt under slaget vid Svensksund. Väldigt oväntat. Och den ryska herren gick i kvav i princip. Men Sverige tjänade ingenting på det, så riket var ju ruinerat och alla de här stackars krigsveteranerna återvände till en ofta bister tillvaro, stympade som de kunde bli. Krigspensionerna var inte mycket att tala om, men om man hade tur så kunde man få tjänst inom separationsvakten. Och en så kallad palt. Det här var då en urstockholmsk ordvits som hade att göra med att statsvakten på franska kallas för corps de garde och de blev då korvar. Så man hade korvar och man hade paltar. Och paltarna var en klassisk del av Bellmans ensemble. Fula gubbar som är halta och lytta och hemsöker gränderna i jakt på prostituerade och för iväg dem till spinnhuset. I min bok så är Cardell inte speciellt intresserad av sitt arbete och ser inte riktigt identifierar sig en del med de här andra utslagna människorna och försörjer sig hellre som utkastare på krogar. Han har förlorat sin vänstra arm nedanför armbågen och har en träkloss istället som är till kan vara till bistånd i handgemäng. Precis, ett vapen. Och när jag själv började med mitt första jobb som historiker var att jag skulle följa en massa barnhusbarn ut i Stockholmslivet på 1760-talet. Och då var 17, då var den här tiden, den var helt ny för mig. Och då använde jag två författare för att närma mig den tiden. Den ena var på Anders Fogelström, en bok som heter Vävarnas barn. Och den andra var Bellman, för att jag tyckte Bellman var så otroligt bra på att göra bilder. De kanske inte var sanna, de kanske var någon sorts idealbilder. Men det var ändå så jäkla fina textbilder som man fick. Så att man började, jag började se den här världen med hjälp av Bellmans texter. Och jag förstod den med hjälp av Fogelströms. Det finns ju vissa paralleller mellan din första bok eller dina böcker och Vävarnas barn. Vi har den här stympade, det är en person som också råkar illa ut under kriget. Det är väl i boken efter, i och för sig, krigens barn där som får arbete i en tobaksbod eftersom han är invalidiserad. Och du kan gärna nämna någonting om det är någonting som du också har använt eller inte använt, eller om du har någon relation till Fogelströms 1700-tals böcker. Men du har en kvinnlig huvudroll som är Anna-Stina Knapp, som också är en sån lite typisk Fogelströmsk figur på sätt och vis då. Berätta lite om henne. Ja, den första boken har ju en lite märklig struktur. Den består av lite vattentäta skott kan man säga, och allt jag visste. Det här var liksom krångligt när det gällde att försöka få förläggare att publicera min bok. Men ganska skönt för mig som debutant, för jag kunde skjuta stora liksom partier av boken framför mig. Och i synnerhet då den här tredje delen som handlar om Anna-Stina Knapp var någonting som jag helt enkelt sköt på framtiden. De som inte är förtjusta i den delen tenderar att kritisera den för att den har ganska lite att göra med resten av boken. Jag ville ha en heltäckande bild, eller i alla fall någonting i den stilen, av 1700-talet. Och det här skulle vara ett kvinnligt perspektiv. Men jag visste inte riktigt vad den skulle innehålla. Spinnhuset var ju en plats som jag var intresserad av från, också från Bellman-diktningen. Så jag anade att det skulle vara någonting värt att titta närmare på. Hittade en monografi i ett antikvariat som heter Långholmen av Gunnar Rudstedt, som jag sen blev varse också ligger till grund för väldigt mycket av det som händer i Vävarnas barn. För Fogelström, det var faktiskt du som berättade för mig när vi åt lunch förra veckan, att Fogelström kritiserades för sin sjaviga tolkning av 1700-talet och kände sig manad att ge ut en skrift där han liksom listade alla sina källor.
Och den har jag också. Så där blev jag varse att Fogelström också plundrade Rudstedt på väldigt mycket. Det är en fantastisk monografi som är extremt detaljerad. Och just för året 1793, som jag hade valt ganska godtyckligt. Allt jag visste var att jag ville att det skulle vara ett år under den här Reuterholmska regimen från mordet på Gustav III fram till 1796. Just det här året så fanns det en hel ensemble på plats i spinnhuset som fanns beskriven. Det fanns en spinnhusinspektor som hette Hans Björkman som hade fått den posten av Gustav III. Inte för att han hade ett blödande hjärta för omtanke om så här, de stackars människorna som hamnade där, utan för att han var en framstående bariton på operan som behövde någonting att liksom leva på. Då fick han spinnhuset. På spinnhuset fanns det en försupen präst som hette Neander som hatade Björkman av personliga skäl. Neander var inte heller någon trevlig figur, men som skrev brev till hovet på fyllan om att Björkman skulle avsättas. Och de var så svavelosande så att Neander fick så här böter, för att så här kan man inte skriva till slottet, förstår du väl. Och så fanns en vaktmästare som hette Petter Pettersson som hade slagit ihjäl ett spinnhus Jon som var sen ur sängen en morgon när hon hade feber. För det fick han 2 veckor på vatten och bröd, och sen fick han återgå till sitt jobb som om ingenting hade hänt. Så att de bara väntade på att någon skulle skriva en bok, kändes det som. Absolut. Och om vi nu är här ute i världen så är Långholmen, vet ni vad det är? Där är ju, den världen är ju en otroligt hård värld som beskrivs i de här historiska verken och som du skildrar väldigt bra. Och sen så finns det också en textilindustrivärld som är på ganska mycket dekis på 1790-talet. Den har liksom varit i förfall under lång tid. Men de här kvinnorna som arbetar i de textilfabrikerna, de tycker att det är hemskt där, och då kanske de tycker att man kan livnära sig på lite andra sätt som gränsar mot kriminalitet eller prostitution som vi skulle säga idag. Och då kommer paltarna och tar dem, och så hamnar de på spinnhuset där de får göra samma sak egentligen som de gör på textilfabrikerna, så att de alternerar mellan den där. Otroligt tufft och hårt. Så att var inte kvinna på den här tiden, det var inte lätt. Och i kontrast till det här så har du en manlig, lite hemlig värld, eller hur? Hur tänkte du där? Främst i den andra boken. De förekommer väl även i allra högsta grad i den första. Också. Det är ett ordenssällskap. Det var ju en väldigt ordensfokuserad era. Man var väldigt förtjust i att umgås på det viset. Och det här sällskapet som jag hittade på heter Eumeniderna, som skulle vara en referens till klassisk grekisk mytologi. Eumeniderna är ju då, det betyder ungefär de välvilliga. Och var det man kallade furierna, för att inte göra furierna förbannade. Och det skulle vara ett ordenssällskap som ägnar sig åt välgörenhet. Och den välgörenheten skulle vara så omfattande att man inte riktigt kunde komma åt det här sällskapet som ägnade sig åt diverse övergrepp. Och jag hittade ju på det här inte ett ont anande om att det dolda ordenssällskapet av mäktiga vita män är väl kanske den lägst hängande frukten i hela deckarvärlden, tror jag. Men ändå väldigt tacksam att exploatera. Och det känns som att den hörde hemma i 1700-talet, mer än kanske i nuet, hoppas jag. Jag kan säga, jag tillhör Parbicol, och där är jag vice ordensarkivarie. Och Parbicol är ju ett parodiskt muntert sällskap, en sorts skapade som en parodi på frimurarorden. Sen tillhör jag också Timmermansorden, som är ett seriöst sällskap. Och
vi är inte så där elaka, kan jag liksom meddela. Vad skönt att höra. Ja, och lite besvikande på något sätt ändå. Men det är helt okej att vara det i romaner. Och när man kommer in på det, och när man kommer in på framförallt den aspekten, så kommer man ju in på det, våldet i dina böcker, som är, som jag vet, många har ju liksom problem med det, att det är ganska extremt. Och jag ser det lite som en sorts ett ultravåld som liknar lite det som man kan uppleva i Clockwork Orange, eller där våldet får en litterär, alltså det används på ett sätt som med någon typ av syfte, så att säga. Så kan du liksom, ja, lite kring det. Jag är medveten om att vissa reagerar på det här viset. Första gången jag var utomlands för att marknadsföra mina böcker, så hamnade jag i Amsterdam. Och jag satt där och hade pratat och signerade lite böcker, och så kom det fram en kvinna och sa: ja, jag läste precis din bok i morse när jag åt frukost. Och det var den där scenen, du vet, i början. Och jag kräktes lite i munnen. Och jag visste inte riktigt vad jag skulle säga. Jag sa: förlåt, det var inte min mening att förstöra din frukost och sådär. Hon sa: nej, det är en komplimang till att du skriver så livligt. Så det var en märklig komplimang. Men jag är ju dels väldigt fascinerad över hur vi som art konsumerar våld. Jag vet inte hur många mord man tar del av på daglig basis i underhållningssyfte. Men de är ofta ganska ofarliga. Någon får en lampa i huvudet i Midsommar Norton, och så är det lite mysigt liksom. Och mördaren åker dit. Och jag tycker att våld är hemskt, och jag tycker att det ska beskrivas som sådant. Så den effekten var väl någonting jag sökte av det skälet. Sen vill jag inte, jag anser att det finns en linje som man inte bör gå över, där man hamnar i någon form av våldspornografi, där läsaren frågar sig vad författaren egentligen vill med de här scenerna. Och den försöker jag hålla mig på rätt sida om. Det har påpekats att det inte alltid går så bra. Och jag tror att det har att göra med att när jag var liten så var jag en ensam och nervös liten gosse. Utan anledning. Jag hade en trygg kärnfamilj och levde i en välbeställd medelklassförort. Men jag var väldigt nervös och lättskrämd och sådär. Och upptäckte en del av litteraturens stora magi. Och det är att man kan processa den här typen av känslor som är svåra. Svåra att prata om också. Och man kan göra det i en säker miljö, det vill säga sitt eget pojkrum. Så jag började läsa en väldig massa skräck, och det hjälpte mig, för att jag hade liksom kontroll över situationen. Men förläser man sig på skräck, så kan det man ser när jag skriver senare i livet kanske bli lite väl otäckt av just det skälet, för man är bekant med den genrens konventioner och tänker ofta, om man vill göra någonting otäckt, så är, om ni vill ha ett bra tips, så är rätt fråga att ställa: vore det inte ännu värre om han överlevde? Det du gör är ju att du är genreöverskridande. Så det finns ju delar som är skräck, men man tänker ju sig ändå inte de här böckerna som skräckromaner, eller hur? Utan att du har liksom gjort en egen genre. Och det intressanta för mig som historiker är ju att nu kan man leta sig fördärvad efter den här typen av utstuderade våldshandlingar i den här tiden. Alltså de finns inte. Man är väldigt elak mot varandra, men inte på det här utstuderade libertina sättet som finns här. Men det passar ju väldigt bra för just den tiden. Alltså den här typen av, eftersom det kommer från den här Marquis de Sade, om jag får säga det, liksom, den typen av personligt, en filosofi som är grundad i de tankarna. Det skulle vara svårare, tycker jag, och ha den här typen av ultravåld, om jag får använda det ordet, då, på 1400-tal eller kanske sent 1800-tal. Ja. Förstår jag vad jag menar? Att absolut. Tiden passar på något sätt för det. Det gör den. Jag
när man då blir väldigt intresserad av extrem litteratur och extrem skräck, så hamnar man ju förr eller senare i knät på Marquis de Sade. Och det gör man inte av en slump, för det finns många mekanismer på plats som än idag förhindrar det från att hända. Man börjar inte läsa Sade av en slump. Men jag gjorde det, och det är ju superhemskt på många sätt och vis. Även om det ska liksom förstås i sin kontext. Det här var ju en väldigt ensam människa som blev inspärrad i en cell. Utan att egentligen ha gjort någonting. Jag fick aldrig någon rättegång och var rasande på livet i största allmänhet. Och även övergav många av sina värsta verk. För att man kan hoppas att han blev trött på det själv. Men han hör ju hemma i liksom upplysningens tankegods. Så att det är ändå besläktat, tyckte jag. Vad gäller det genreöverskridande så var jag väldigt... Den dagen jag bestämde mig för, jag har alltid drömt, som läsare har jag alltid drömt om att själv få skriva en bok. Jag upplevde att det är så märkligt att sitta och läsa någonting och uppleva att man har ett väldigt intimt förhållande med människan som skrev det här, som kan vara död. Men det är ändå väldigt nära, och jag vill alltid liksom uppleva det från andra sidan och tänkte att det här är det vackraste man kan vara. Så jag gjorde ju egentligen sonderade de böckerna som jag själv har älskat mest. Och i den högen böcker så finns en bok av Umberto Eco som heter Rosens namn. Som kom 1980. Och den var också en genrepastisch. Det var en väldigt tydlig drift med liksom... alltså plocka russinen ur Arthur Conan Doyles Sherlock Holmes kaka. Och blandade det med en värld som Umberto Eco kunde väldigt väl, det vill säga medeltiden och medeltidens idéhistoria. Och det blev för mig en fantastisk bok som jag kunde läsa som väldigt ung, när en hel dimension flög över huvudet på mig. Men det var inget problem, för att den var så underhållande. Och sen kunde jag läsa om den senare i livet och tänka, wow, jag fattar inte att det här är så mycket av en historielektion. Och ändå fungerar liksom på alla plan. Mm. Fascinerande. På något sätt så... Allt det här kommer liksom samman i den här figuren Tycho Seton. Som dyker upp i bok nummer 2. Då, och följer med fram till... Vad hittade du honom? Tycho Seton heter Tycho efter Carl Bertil Jonssons pappa, för övrigt. Bioaktuell i nyfilmatisering. Han var ju då tänkt, i Marquis de Sades verk så hittar man den här libertinska nästan karikatyrfiguren som är en... ofta en stor grov kar med liksom en 12-tums erektion som endast slaknar när han lägger ut texten om sina ideologiska tankar om alltings värdelöshet och det liksom den förljugna moralen och så vidare. Och sen fortsätter orgien efter det. Och det här är ju inte liksom människor som finns på riktigt, men Tycho Seton var tänkt att vara någon som försöker vara ungefär så och misslyckas. Men eftersom böckerna 1794 och 1795 hänger ihop i en och samma historia, så är det inte riktigt uppenbart vad hans egentliga problem är och att han överhuvudtaget har en annan botten för den som bara läser 1794. Så jag var... Dramaturgin gjorde att jag var tvungen att avvakta med en liksom förklaring som fördjupade den karaktären. Men som figur så är han då en avfälling från det här ordenssällskapet som har sökt sig ner till St. Barts, vår svenska kronkoloni, där vi då började syssla med slavhandel och kommer hem till Sverige och driver ett barnhem. Vilket han gör samvetsgrant, ska sägas, just för att så länge barnhemmet sköts perfekt och är ett alternativ till stora barnhuset som inte var så perfekt, så kan han göra lite vad som helst. Och varje liksom, handling mot honom kommer drabba de barnen som står i hans vård värre.
Precis. Och delvis så har ju han har ett förhållande till sin far, delvis, som har dött och som driver honom på något sätt. Och han vill liksom se in i andra sidan. Där finns det någon typ av drivkraft hos honom som jag ser i alla fall. Just, drivkraften var att teodicera problemet. Att för honom är det oacceptabelt att livet kan vara så hemskt och värdelöst om det inte finns en värld på andra sidan. Och han är besatt av att liksom få en bekräftelse av att så är fallet. Precis. Och det här är svårt att förklara för folk. Men jag tänkte ändå försöka, för att som historiker så brukar jag ha som ett litet mätinstrument när jag tittar på olika tider, så är det begreppet statens monopol på våld. För att rättsstaten ska funka så måste staten ha monopol på våld. Och varje gång som vi har en skjutning och så är det ett brott mot det här, och det vill vi. Vi överlämnar så att säga vårt eget våldsanvändande till staten för att få en trygg omgivning och så vidare. Och det som är lite intressant med dina böcker är att du placerar dem precis 1793, 1794, 1795 när kungen är död och staten har fått sig en rejäl käftsmäll, kan man säga. Och vi får den här mellan, liksom lakunen mellan Gustav III och Gustav IV Adolf, vilket gör att vissa av de här funktionerna, alltså militär, polismakt, är lite flytande. Vi vet inte riktigt vilken övermakt man ska följa. Och i dina figurer så blommar liksom de här hemliga ordenssällskapen, märker att de kanske har ett lite större handlingsutrymme, kan ha ett lite större friheter. Och dina huvudpersoner, det är ju de som är oss, liksom, som är Cardell, är vi. Och Cardell vill på något sätt utifrån någon sorts mänsklighet ställa saker till rätta, även om han själv ställer saker som han sabbar, om man får använda det ordet lite också. Men han försöker ställa, men han gör ju inte det utifrån, det är inte polismakten, det är på något sätt som att han och hans medhjälpare, som vi inte har kommit in på ännu nu, men Cecil Winge i första boken, de två agerar ju lite faktiskt. De har mandat från polismakten, men arbetar egentligen helt fritt. Och där är ju en period när alltså termer som det sociala kontraktet myntades ju under 1700-talet, men var ju ändå ganska långt från att implementeras. Så som jag ser våldsmonopolet, så det är ju inte riktigt vad vi är vana vid, på så vis att vi betalar skatt och staten finns där för att skydda oss. Ända från medeltiden var det lite mer så att skatt var i princip en beskyddad verksamhet, som jag såg det. Det vill säga, en dag så rider herremannen in i byn och säger vi ska ha si och så mycket av era pengar. Annars kanske ni får stryka av någon väldigt stark person. Oss till exempel. Och det fortsatte ju. Men sen även en kung var ju beroende av folkets välvilja, så att förr eller senare, all brottslighet som liksom har potential att bli systemhotande på ett annat sätt, då blir man ju drabbad av våldsmonopolets fulla kraft. Poliskammaren i Stockholm grundades ju på 1770-talet, om jag inte missminner mig, av då Liljensparre, som sen mest känd för utredningen av Ankerström. Så det var hans skapelse, och det var väl inte i första hand liksom en utredningsinstitution som löste brott i Stockholm riktigt, utan som det blev så var det som en säkerhetspolis som skulle informera sig om jakobinska strömningar i samhället. Men det mord som sker i 1793, tanken var att det liksom skulle vara av en så pass avvikande natur att man tänkte att här ligger en hund begraven. Det här är kanske någonting som är värt att titta närmare på. För det här är inte liksom vilket brott som helst. För där har ju också... Det finns olika typer av våld, men en typ av våld är ju rätten att spärra in, och det vi har upplevt hittills där ute är ju spinnhuset där kvinnorna spärras in. Men i bok nummer 2 så får vi lära känna dårhuset, eller Danviks hospital. Det var ju både ett hospital och, som man sa på den tiden, då dårhus, eller som vi skulle säga, en sinnesanstalt. Och hur
Berätta lite om ditt Danviken. Ja, det var ganska roligt för det här var ju inte tänkt som en trilogi från början av det enkla skälet att jag aldrig förväntade mig den sortens framgång som skapar en marknad för en till bok. Utan jag trodde nog att jag skulle i bästa fall få skriva någonting annat. Min enda målsättning var att boken inte skulle sälja så lite att förlaget skulle liksom säga upp bekantskapen. Men sen uppstod ju då en situation där jag ändå kunde få stanna kvar. Och jag är väldigt glad att den första boken slutar som den gör. För den enda tänkbara fortsättningen som jag hade kunnat se om båda protagonisterna hade slutat vid liv, det var att de får väl lösa ett fall till. Och det är ju supertråkigt att skriva. Men som saker och ting blev så blev det mycket mer intressant för mig. Hur som helst så vis av då holländska damer som kräks över min text så tänkte jag man kanske skulle, jag undrar om jag har gjort 1700-talet en otjänst och framställt det lite väl grisigt. Och sen hittade jag en monografi över Danvikens hospital som gick igenom då hur vården av dårarna såg ut. På 1700-talet så hade man då den olyckliga föreställningen om att om någon är lite knäpp så beror det på att själen liksom har halkat snett i kroppen. Och om man utsätter kroppen för en tillräckligt svår chock så kanske man har tur och själen liksom hoppar på plats igen och mental hälsa återuppstår. Och de här chockerna man utsatte kroppen för, ja, man ympade skabb på patienter och man hade dem i mörka rum och duschade dem med kallvatten när de minst anade det, såna saker. Tills inget av det funkade då, och då uppfann man en så kallad svängbädd som var en stor cylinder med en bår där man då spände fast den sjuka som sedan roterades väldigt fort. Tills blod stod ur öga och näsa. Och när den här saken skulle utvärderas så skrev ansvarig läkare då att den är inte så effektiv när det gäller att bota mental ohälsa. Men den gör underverk där laxativ fallerat. Och det är så dumt. Det går inte ens att använda riktigt. Nu kunde jag inte låta bli att nämna det här i förbigående i 1795. Men det är så dumt och absurt så att det går inte ens att använda i underhållningssyfte i en sån här bok, kände jag. Så mitt Danviken är väl framförallt dårhuset som ju ligger kvar. Man ser det tydligt från Skansen. Jag har inte varit där. Jag har en författarkollega som heter Anna-Karin Palm, tror jag, som bor där. Bostadsrätter idag, liksom Spinnhuset. Jag frågade henne om det spökade där och hon sa, ja. Det är ju bostadsrätter, det är ett hus som liksom är byggt ner i sluttningen. Mm. Som ser, det är lätt att missa om man inte vet vilket hus det är där. Det är förvånansvärt modernt ut. Och de flesta tror ju bara att det är den här själva hospitalsbyggnaden som renoverades. Vi spelade faktiskt in med Johan Ulveson, vem tror du att du är? Han hade släktingar som Åke Svensson, åkianerna som kom dit på 1780-talet. Och det är precis som du beskriver, så vidrigt det som de upplevde där. Och när jag läste böckerna lite noggrant nu inför det här och försökte liksom tänka mig, ja, Cardell, det är liksom... den ska man identifiera sig med och kanske den riktiga huvudpersonen är ju Anna-Stina Knapp. För det är ju hon som på något sätt går ut i slutet utan att spoila någonting. Men ett väldigt otroligt bra slut måste jag säga på sista boken utan att avslöja någonting. Men fantastisk. Den var jag väldigt imponerad av. Kul att höra. Men om jag ska få göra en personlig analys här så är det precis, när du skrev första boken så trodde du aldrig att du skulle få skriva en bok till. Det var liksom någonting ouppnåeligt. Och du är på något sätt Cecil Winge i första boken som dör. Författaren dör. Och sen blir boken en fantastisk försäljningssuccé. Och förlaget vill inte alls liksom säga upp bekantskapen utan de vill hålla på jättemycket med dig. Så de vill omedelbart ha minst två böcker till.
Och då är du tvungen att återväcka Cecil till hans lillebror som blir sinnessjuk på slutet. Mm. Tror du, och du sa i en tv-intervju så sa du att du bävade inför när trean var liksom slut då, för att det är så trevligt att vara i den här världen som vi har varit i nu en liten stund. Är det någonting, ligger det någonting i den? Ja, absolut. Alltså, visst är det så alltså att Cecil Vinge är väl mycket, inte lik mig på något sätt, men kanske mycket av mitt önsketänkande har gått in i den figuren. Någon som är fruktansvärt intelligent och ser allt och samtidigt är lite tragiskt och sen får dö martyrdöden. Ja, liksom. Gud, vad härligt. Vad kan en riddare mer begära? Ja, just det. Och det är ju en väldigt attraktiv sak som författare just när man förlägger en handling till den här tiden, att man har de här upplysningstankarna, vilket gör det möjligt att ha en karaktär med en föreställningsvärld som känns väldigt modern, som ändå verkar i en väldigt feodal tillvaro. Men min ursäkt för att göra den här dramaturgiska manövern då genom att ersätta en figur med en snarlik figur, vilket jag själv anser är liksom, kommer från en dramaturgisk verktygslåda där man hittar onda tvillingar, folk som hamnar i koma och det var bara en dröm alltihop. Det är att det är Cardell som har liksom, i och med att han går miste om sitt partnerskap med den här figuren efter den första boken, så vill han till varje pris återuppväcka honom. Och jag misstänker att det är det, om jag har gjort saker och ting rätt, så är det precis vad läsaren vill också. Men så det finns en lek där, och det är Cardell som ser den här lillebroren som är ganska porträttlik sin bror, men inte riktigt har samma kapacitet, så vitt vi vet. Och mycket riktigt slutar det kanske inte så bra heller, den planen. Så var tanken. Nu är det frågan om det finns några frågor i publiken. Vi har en fråga där. Jag hade glädjen av att läsa de här böckerna i ett svep för några veckor sedan. Och ni har pratat om de här huvudgestalterna nu. Men vad jag är fascinerad över är det här språket. Hur har du hittat det så konsekvent och utstuderat de här tre böckerna rakt igenom? Inte vet jag om de pratade så här och det skrevs inte så här under den här tiden. Du vet, var fick du idén till det här språket som är så fantastiskt? Det är min fråga. Tack så mycket. Ja, i mina första refuserade utkast så låg det nog lite närmare 1700-tals svenska. Det togs hänsyn till att du-reformen låg 200 år framåt i tiden, så folk titulerade varandra, vill bror ställa en fråga, etc. Jag hade liksom turen att få den bättre formen av refus när man ändå får ett personligt brev och förlaget tackar nej, men någon stackare har liksom fått tröska igenom ditt manus och skrivit ett utlåtande så man får en professionell åsikt. Och då klagades det mycket på språket. Det var lite välstiltigt och så. Så att jag tonade nog ner det lite. Sen är det precis som du säger, det är inte 1700-tals svenska. Utan det är någonting som aldrig har funnits som ska påminna om 1700-tals svenska. Som journalist så åkte jag en gång i tiden på det skräckinjagande uppdraget att åka hem till Jan Guillou på Banervägen och intervjua honom. Och då hade jag plöjt hans självbiografi, Ordets makt och vanmakt, där han skriver lite om Arneböckerna. Och hans tes där är att ska man skriva historiskt så hamnar man i 30-tals svenska ungefär. Längre bak går inte att gå utan att det blir obegripligt. Och jag tycker att han har en poäng i det. Så jag tror att språket lutar sig mycket mot moderniseringar av 1700-tals verk som gavs ut under tidigt 1900-tal. Det finns ett fantastiskt jätteverk i 9 volymer som
heter Hedvig Elisabeth Charlottas dagböcker, som rimligtvis finns i alla bokhyllor som vill skriva om den här tiden. För det är liksom ett fantastiskt dokument. De är ju skrivna på franska i original, men de gavs ut mellan 1901 och 1940 eller något i den stilen. Och försökte då ha en, vad som då var en modern svenska. Som för oss känns ganska ålderdomlig, men är fullt begriplig. Så att mycket av det. Sen träffade jag Carina Burman som, och frågade henne hur hon gör. Hon har ju skrivit en jättefin liten bok som heter Godnatt Madame, som kom ut för inte alls länge sedan. Jag frågade henne vad hennes tankar var. Och hon sa, ja, lite ålderdomligare. Man tar bort en hel del språk, stoppar in lite 1700-tal. Och så löser det sig förmodligen. Det är ungefär så jag gör också. Och sen försöker jag att få det att låta vackert. Alltså rent rytmiskt, och man kan vända lite på, alltså lite som Yoda pratar i Star Wars, blir det också på något sätt någonting som påminner om 1700-tal. Och så finns det mycket insprängda Bellman-citat också. Kan ni hitta dem alla? Jag hittar några i alla fall. Ja, skönt att höra. Det finns några riktigt billiga, men sen finns det några delikatesser också. De har vi inte hittat. Jag hoppas det var svar på frågan. Tack själv. Fler frågor? Första finns en tydlig röd tråd, alltså det är lätt att hänga med. Medan i den tredje, där hänger inte jag med lika lätt. Det är mycket trådar hit och dit och sådär. Ja, vad har du att säga om det? Ja. Håller du med? Håller du med mig? Jag beklagar, men jag tror jag förstår. Saken är den att de två första böckerna har en snarlik struktur. För att det introduceras nya figurer. I regel ser strukturen ut så att boken är fördelad på fyra delar. Delarna är en årstid vardera. Och jag tror att i regel så är det då 1793 börjar med hösten. Sen kommer vår, sommar och sen kommer vinter. Så att den första och den fjärde delen hänger ihop. Och de två delarna är, i mitten är tillbakablickar egentligen. När vi kommer till den tredje boken så introduceras inga nya karaktärer, och det gör att jag inte kan hoppa över ett halvår där några av våra hjältar har gjort ingen vet riktigt. Så det tog mig själv många, många månader att förstå strukturen i 1795, som är de tre första delarna utspelar sig under samma period. De utspelar sig under vår till höst under det året. Och så finns det vissa markörer som är gjorda för att hjälpa läsaren att förstå var i tiden man befinner sig. Ibland ser man en scen från olika perspektiv. Och för mig var det här ett helvete som slutade med att jag fick gå in i mina barns lekrum där det finns en så här lång, lång pappersrulle som de kan liksom rita in absurdum med kritor på. Och sen fick jag försöka skissa upp det här så att allting stämde kronologiskt. Det vill säga, det måste gå 2 veckor mellan kapitel 5 och 6 i den tredje delen, baserat på att det här och det här händer i den första delen. Om jag har gjort allting rätt så ska inte det här vara ett problem för läsaren överhuvudtaget. Och den första, min gode vän Fredrik Backman som jag delar kontor med, som också skriver böcker, långt mer framgångsrikt än jag gör, kan tilläggas. Det är också jobbigt att inte vara ens den mest framgångsrika författaren i sitt eget kontor, kan jag säga. Men han läste igenom och jag frågade honom ganska nervöst då, så här, hänger du med på vad som händer? Och han sa, jag brydde mig inte om det för 5 år. Det funkade jättebra. Men igen, jag kan bara beklaga. Jag ska göra ett bättre jobb nästa gång. Flera frågor? Jag har läst 2 av de där böckerna, och det som fascinerar mig lite, och som jag frågar dig nu, om platser, restauranger och såna här saker, om de stämmer med att de har funnits. För 1700-talet tror jag fanns 700 restauranger och någonting sånt där i Gamla stan. Så det undrar, när du skriver om ett hus, häkte och så vidare, är det som har funnits där och då? En del av dem finns, och andra har jag
hittat på själv. Alltså Gyllene freden och sånt där susar förbi, som ju alla och envar känner till. Jag tror att det finns några andra som är belagda. Andra har liksom Bellman-klingande namn. Alltså Bruna dörren känner vi igen och sådär. Jag tror att jag har liksom dragit till med Röda dörren och Svarta katten och lite sådana. Och det handlar mest om miljöer som jag inte har kunnat hitta. Det finns en bok som heter Krogarna i Stockholm av Bengt Grebe. Järbe. Som är en av de snurrigaste böcker jag någonsin har läst. Det är omöjligt att orientera sig i den. Det är som en krogrunda. Ja, verkligen. Så i vissa fall, men ofta är det så att miljöer där jag vill ta mig kanske lite mer friheter, framförallt när en miljö inte finns, även om det finns en krogbelagd, så vet jag absolut ingenting om interiören. Så jag måste liksom inreda den själv, för de detaljerna finns inte kvar. Och då har jag nog föredragit att hitta på någonting. Men du får fråga specifikt om varje krog. Nej, det var bara intressant. För när man läser boken så försöker man följa med lite grann. Va? Så här, ja, där, det är huset. Ja, det är gammalt. Kan det ha funnits? Och så. Ja, vad gäller hus och gator och sånt där, så ska allt stämma. Mm. Där har jag ansträngt mig så mycket jag har kunnat för att det ska stå i boken, så ska det finnas. Tack. Och man kan gå vandring med Stadsmuseet i din värld, tror jag. Just det. Man vill. Någon ytterligare? Hur kom dessa böcker till dig? Ett. Och den här förlaget som tog emot dig till slut. Man skulle vilja veta vad de sa, med tanke på att du blev refuserad så många gånger. Eller kanske bara några gånger. 1700-talet kom till mig genom Bellman. Jag började lyssna på, jag började läsa en serie som heter Arne Anka på det glada 90-talet, som var populärkulturmässigt fenomen. Jättepopulärt. Jag var lite för ung för att fatta de här, dels den samhällssatiren som fanns i Arne Anka och dels liksom det lite ekivoka. Men jag snappade upp att Charlie Christensen som tecknade var en stor Bellman-beundrare, och Arne och hans kompisar kan ligga i Vitabergsparken och lyssna på Fred Åkerström medan de super. Så jag tänkte, den här Fred Åkerström kanske vore intressant. Och jag köpte en skiva som heter Vila vid denna källa. Lyssnade jättemycket på den i nedre tonåren. Tjatade till mig en gitarr från mamma och försökte lära mig att spela till den här skivan. Med hjälp av en Bellman-antologi som jag hade snott från mitt högstadiebibliotek. Väldigt ineffektivt sätt att lära sig spela gitarr. Right? Och långt, långt senare så gifte sig den upplevelsen av 1700-talet väldigt väl med den här genre-mix-tanken jag hade, som ju kom från då Rosens namn. Så att på den vägen var det. Sen visade det sig att jag inte visste någonting. Alltså, att ha lyssnat mycket på Fred Åkerström var inte liksom en gedigen bakgrund som krävs för att skriva en historisk roman. Utan det fanns väldigt mycket arbete att göra. Och jag brukade, varje gång jag gick förbi ett antikvariat, så brukade jag gå in och köpa allting de hade om stockholmiana och om 1700-talet. För att, av inget annat skäl än att alla böcker som jag verkligen älskar är liksom överarbetade in till vansinnesgräns. Från Sagan om ringen när man var liten, fantastisk bok, och sen tänker man, Appendix, spännande. Kommer det lite vokabulär på elviska och lite om grammatiken och Rohans ätters ättartavlor. Helt ointressant. Till och med för mig som är superintresserad av den här världen. Det var 1700-talet. Förlaget, det hade gått till som så att jag hade gett upp på den här boken. För jag hade skickat ut den till alla inblandade, och ibland hade jag då fått ett sånt här refuseringsbrev med en åsikt och tänkte, det är ju då vad som kallas för en ganska stor bit humble pie att äta. När man får då så här, nej tack men nej tack. Här är lite anledning till varför vi inte tycker din bok är värd att trycka. Så tänkte jag så här, ja, kanske finns vissa poänger här. Så jag skrev om det här manuset många gånger. Och det går inte att göra det utan att
själv förstå att ju fler gånger man skriver om det, desto bättre blir det. Upp till en viss gräns där man liksom varken vet ut eller in längre. Och enda sättet att gå vidare vore att radera allting bara om från början. Men varje utkast blir ju väldigt mycket bättre, tycker man själv. Så skickade jag ut det. Och till slut hade alla tackat nej. Då hade min vän Fredrik Backman, som då var en, samtidigt som jag var som mest refuserad, så hade han 3 böcker samtidigt på New York Times bästsäljarlista. Och jag satt och skrev verktygsnotiser för brödfödan i samma kontor då, som han satt och skrev sitt nästa opus. Han var ju en kontakt som jag till varje pris inte ville utnyttja. För det är ju mardrömmen att vara en framgångsrik författares misslyckade kompis. Som då författaren måste av lojalitetsskäl komma med sitt förlag och säga: "Åh, jag har en polare som har skrivit en grej. Kan ni inte så här vara schyssta och läsa den?" Men han hade på eget bevåg gett den till sitt förlag. Och det gjorde att jag hamnade utanför den gängse loopen, som är, det är en väldigt, väldigt osexig process att bli refuserad. Det vill säga det finns ett digitalt formulär där man bifogar sin pdf-fil och ett personligt brev som man skriver rakt in där i det elektroniska verktyget, där man försöker verka liksom personligt intressant och så. Och sen kan man vara ganska säker på att på dagen 3 månader senare så får man ett autogenererat svar där det står nej. Var god, såhär, vänligen observera att det ej går att svara på detta mejl. Vilket är ganska, ganska tråkigt när det händer. Men eftersom det manuset har hamnat hos Fredriks dåvarande förlag, Forum, inte genom den här automatiska processen, så hade de helt enkelt glömt att refusera mig. Så typ 18 månader eller så efter att de hade fått manus så får jag plötsligt ett mejl där det står: "Vi är så ledsna att vi inte har återkommit. Vi vill inte heller ha din bok." Och vid det laget så var jag fräck nog att säga att så här, ja, jag tror att jag har skrivit om det här 3-4 gånger sedan ni såg det sist. Vill ni titta igen? Och så sa de okej. Okay. Och det ledde sen till kontraktet. Där, tack så mycket Niklas Nattodahl. Tack. Då har vi hört att man ska aldrig ge upp. Man kan alltid bli bättre. Tack så jättemycket Mats. Tack Niklas. Det var en väldigt, tycker jag, öppenhjärtlig och berikande samtal jag haft kring böckerna och den här 1700-talsvärlden. En stor applåd till våra föreläsare.